Jag tänkte vara lite tråkig idag och försöka leda in samtalet på ett par ämnen då. Så du var lite inne på källan. Jag tänkte höra med er källa. Vad öser ni ur? Vad kommer era grejer från? Är det barndomen eller först. Vad kommer det? Jag funderar själv mycket på det. Vad är källan någonstans? Vad öser jag ur liksom? I olika källor kanske? Eller om det är någon... Jag vet, jag jobbar i psykiatri och jag driver en ateljé på Sahlgrenska då. Där är det ganska tydligt vad källan är. Källan är ångest. Man drivs av sin ångest liksom. Och det skapar kreativitet. Eller? Det är en källa. Jag tänkte höra alltså, mer två. För min del tror jag att det är väldigt mycket min bakgrund. Alltså att pappa var del av, en aktiv del av 1968. Mamma som sitter här drev en presskampanj med för utifrån att vara orkestermusiker och inte få jobb som kvinna. Det var en väldigt politisk tid jag växte upp i. Mm. Och det var en tid som var färgad av som efter det egentligen var färgad av status quo, av kalla kriget. Ingenting hände. Vi fick också höra om 1968-generationen som kallade del av att inte nytt under solen är möjligt. Dörren var stängd för förnyelse. Vilket ändrades, tyckte jag, drastiskt med 9/11 och saker som MeToo, alltså historien i öppen igen. Men alltså väldigt mycket av det jag håller på med tycker jag handlar om att just lägga en ideologisk tanke igen. Det är någonting som jag efterhand har insett att det kanske är mitt centrum, att särgranska ideologier. Alltså när goda idéer blir go sour, vad säger man? Mm. När de går ur spår eller blir till överdrifter eller... Alltså det finns någon slags, att ställa det på bordet ganska förutsättningslöst, oförbehållet och försöka se vad det är för någonting. Både politiskt och estetiskt. Och... Det är ju politiskt. Alltså, vad är det som inte funkar med det här? Jag menar det här, den här videon, där är det en för... Alltså vi pratar om hur neoliberalismen har, hur ekonomiskt tänkande har börjat styra allt mer i vårt samhälle. Vi pratar om här i förmiddags och jag är ganska skrämd över hur det där uttrycker sig bland annat på universiteten. Och det som sker här är att en effektiviseringskonsult från bilindustrin, en kaizen-coach, lär ett gäng universitetsstudenter hur de ska arbeta effektivare tillsammans. Det är en god idé i sig. Men är det här något som universiteten ska syssla med? Och på vilka villkor kan man effektivisera universiteten? Alltså det är vad den handlar om. Så det är alltså vad jag ägnat mig åt här är en iscensättning av en pedagogisk situation där egentligen spricker. Mm. Det faller isär. Något som inte stämmer. Glappet eller något? Ja, glappet, 80-talsbegrepp. Ja, det är verkligen 80-talsbegrepp, glappet. Ja, just det. Och Kalle då? Vad som driver dig? Jag eller? Föddes ju då under slaget vid Stalingrad. Oj då. Och det tror jag har färgat mig. Ja, alltså, okej. Faktiskt. Alltså min pappa var väl upplyst arbetarklass kan man säga. Mm. Och intresserad av då, framförallt litteratur då kanske. Och min mamma stödde ju honom i det. Hon kom ju då från en bondesläkt i Östergötland som ju kanske till och med var lite brunt från början liksom. Mm. Så att man växte upp tror jag i en sån efterkrigs... med Europa var raserat och då, det fanns ju inte tv på den tiden utan alla mina nyhetsgrejer det fick jag ju genom att gå på sådana här nonstop-biografer
Man kan, det fanns en som heter London och en som heter Hollywood och den svarta katten. Och sen så dagens spegelbilder på en annan bild. Så journalfilmer alltså? Ja. Ofta amerikanska, franska var det. Sen fanns det något svenskt också då. SF-journalen hade det fanns. Men där fick man ju då se liksom de här politiska rörelserna då som fanns. Både Koreakriget och även alltså, hur Vietnamkriget växte fram. Liksom, slaget vid Dien Bien Phu till exempel. Och är skildrat i den här kvarterjournalen. Men sen var man ju uppfödd på amerikansk film då. Där man tyckte ju inte att den hade med tillvaron att göra riktigt. Utan det var ju när den nya franska vågen kom och den europeiska filmvågen, ryska filmen, kom. Så fattade man ju då att det där var någonting som skulle kunna förbättra samhället. Så att, det tror jag är också en källa liksom att alltså man gillar inte orättvisa. Man gillar inte att se det. Och man försöker komma på då saker som ska förändra det. Så att det blir rättvisare liksom. Jag gillar ju balans på något sätt. Så det är väldigt tråkigt när någonting inte balanserar. Det är det vackraste som finns när någonting balanserar, tycker jag. Att det är jämvikt. Och det måste man ju hela tiden jobba för att det ska uppstå. Man kan inte tänka att det finns en balans bara vi inte rör oss. Utan vi måste upprätthålla den balansen, tycker jag. Blir det en snedfördelning, då blir det väldiga risker, tycker jag. När kom du på med det här med film då? Att det var någonting som du skulle... Ja, det var ju då, jag tänkte ju först, eller när man gick i skolan, gymnasiet och så då var det ju så att, då var ju, jag gick ju i Stockholms mest konservativa läroverk, liksom. Östra Real då på Karlavägen, och där kunde man ju, knappt vara folkpartist, alltså. Det var för radikalt, alltså. Och då betyder ju det att man måste utkämpa de här striderna någon annanstans. Då blev det ju faktiskt Picasso till exempel. Va? Att jag kunde då med hjälp av den moderna konsten driva liksom på lektionerna. Utan att då bara bli etiketterad som röd eller sådär radikal. Liksom. Att man kunde ju, så det var ju, och det var ju också den tiden då Moderna Museet startade, alltså det var ju väldigt vital. Men framförallt var det den moderna konsten då, då tänkte man kanske att man skulle ägna sig åt det då. Det är när Pontus Hultén var på Moderna, ja, just det. Hon utställningen där då. Ja, det var ju alltså rörelse i konsten. Ja, då. Precis. Och sen var det ju också då, man tog ju in de här popkonstnärerna, det var Rauschenberg, va? Det var en massa, och de hade också filmvisningar där då. Så att när jag gick i gymnasiet, då kunde man gå till Moderna Museet, så började filmvisningen vid 7-tiden och sen var det slut vid 3 på natten, liksom. Det bara pågick. Och vad visade de då? Ja, det var Breakit, det var en massa Stan Smith, och det var filmer man inte fick se annars. Filmer med Allen Ginsberg och så här. Så att det var ju roligt alltså. Och sen, vi gjorde ju då när jag som scenarbetare kom med de här referenserna. Jag kunde ju då, på Europafilm kunde inte jag säga att jag hade tagit studenten. Då skulle man ju så att säga bli exkluderad i gemenskapen. Så att jag fick ju hitta på då att jag... Alla mina sommarjobb blev ju vad jag egentligen hade gjort. Jag hade jobbat i hamnen och så här. Sen så småningom kröp det ju fram då. Men då hade man redan haft möjlighet att så att säga etablera en mänsklig kontakt. Liksom. Det var ju jävligt starka sociala grejer. Men då...
då blev det ju liksom väldigt så här speciellt. Jag började som scenarbetare med Widerberg, men då hade jag ju då alla de här referenserna då, så då tyckte han att jag skulle vara hans regiassistent istället. Ja, så det började jag. Och sen var det så roligt då när man åkte över då. Vi åkte över och klippte en film som heter Elvira Madigan på Broadway då. På en cinema building vid Times Square alltså. Det var ju kul. Och en hel höst. Och då fick jag bland annat liksom Chelsea Hotel. Det var en amerikansk regissör där som bjöd in till en visning. Och då var ju Allen Ginsberg och den här vad han hette var där då liksom. Och då hade man ju sett lite så att man tyckte att det var kul alltså. Häftigt. Jag bodde på Chelsea Hotel. Jag har bott där en vecka. Ja, det var ju fint. Det här var högst upp. Det var nästan som en villa liksom. Jag bodde där ganska snart efter Sid Vicious hade dödat Nancy Spungen. Så jag såg det här polisavspärrningen där liksom. Det var lite... Och då var det ju, då hamnade man ju i sådana sammanhang där man skulle visa då filmer som man visste att polisen skulle ingripa mot. Ja, ja, 16 filmer. Jag hade ju inte det verkligen språkligt eller så här deras referenser, men det var ju kul att ha den erfarenheten. Ja. Och det har ju påverkat den. Det kan man ju ösa ur den källaren. Det är som en källare där, vilka man har träffat och att det är normalt, det är vanligt. Liksom. Mm. Mm. Och att det är också på det sättet tycker jag, nu när man har då haft så mycket med studenter att göra också, att fatta att man är i ett visst läge så är man ingen och i ett annat läge så blir samma person någon. Och det ska ju studenterna veta, så att säga, att de har den bågen. När man, så att det är inte bara produkter man håller på med, utan man håller på med ett verk liksom. En process alltså. Tillvaron är ju inte en produkt alltså. Är era liv en produkt alltså? Eller består det av ett antal? Nej, det är ju en process. En pågående, hoppas man i alla fall. Så det var den vägen det var, kan man säga, den vägen det är fortfarande. Så. Ja, just det, att man tänker då att med sitt jobb så kommer det bli bättre. Ja, ja. Vad var det fel? Jag tänkte, varför valde du konsten, bildkonsten liksom, du kanske skulle kunna jobba med? För du är ändå bildkonstnär, skulle jag säga. Jag hade nog tänkt på en massa andra saker egentligen, men ja. Till sist så var det, kom man ur en kreativ familj, faktiskt en väg att slippa gymnasiet. Och slippa gymnasiet, ja. Men jag kunde se hur dåliga de var i Göteborg. Och så tänkte jag, det där är ju trots allt något jag kan, men med en mor som är musiker och en far som är författare så var det där ett tredje. Jag hade också alltid ritat, så att, ja. Det var egentligen inte alls något sådär som jag suktade efter eller verkligen valde hårt, utan långsamt växte in i. Det tror jag är vanligt. Jag tror jag kan inte känna att det finns ett tillfälle då jag har valt. Nej, men så är det. Utan att man, just som du säger, man växer in i. Alltså, när man säger, varför håller du på med film och så? Ja, från början vet man ju inte om man ska vara framför eller bakom kameran eller vilken roll man ska ha. Utan det måste man ju så att säga undersöka. Och då tyckte jag då, från min utgångspunkt, att det var bra att starta så att säga i en position där man kunde se. Och senare vet jag, det är en väldigt bra position alltså. Det är att jämföra med nästan, om man säger, varje teaterföreställning så sitter en brandman så här, precis bakom ridån. Alltså när ridån går bort så finns ett setstycke, där sitter en brandman. Och han har uppsikt över vad som är på scenen och vad som händer i publiken. Och det är en position som jag tycker är väldigt, den passar mig.
att man har en slags både det som ska liksom produceras och hur det ska tas emot. Mm. Ja. Jag tänkte också prata lite om, menar jag och Felix, vi är väl liksom, både jag och Felix är väl, vi jobbar väl, eller debuterade väl under postmodernismen i Stockholm kan man väl säga, som konstnärer. Mm. Och det var en stor grej, det postmoderna Stockholm, och för mig i alla fall var en jättestor möjlighet och en arena liksom. Helt plötsligt kunde man vara allt möjligt. Hur var det med dig, Kalle, under det här 80-90-talet? Var det den här postmoderna filmen också, eller var det någonting annat? Jag tyckte ju nog att 60-talet, det var väldigt öppna upp, och då man hade en väldigt framtid. Men nu blir det bättre, så kände jag. Mm. Nu blir det, man såg fram emot det. Det var till och med så här nya bilmodeller tyckte man var ett framsteg och så. Mm. Och sen så hela det här, jag hade ju då kompisar, jag var inte involverad alltså, men jag hade ju kompisar som var tvungna att åka till Polen för att göra abort och så. Liksom. Mm. Det var ju jag har ju två barn då, den ena föddes 65. Och då fick inte jag vara med på förlossningen. Den andra föddes 67 och då fick jag vara med. Liksom. Det hände mycket där, va. Nu kan man nästan inte förstå det, men vi var då inte gifta fast vi hade känt varandra jättelänge. Det var väldigt viktigt då på Södersjukhuset att hon blev kallad fröken. För det här barnet var fött då utom äktenskapet. På den tiden hade man ju inte fotolegitimation, utan man hade ju prästbetyg. Man skulle gå till pastorsexpeditionen för att få ett identitetsbevis. Liksom. Mm. Då på det här, och det var ju livslångt så att säga, det här prästbetyget. Och då var det ju då att min första son då, han fick ju ett prästbetyg där det stod gossebarn UÄ. Och det skulle då följa honom hela, alltså att han befann sig i riskzonen då liksom. Och då känner man, det här var ju så att man blir ju rasande liksom. Men den tiden, och då, den tiden, det blev bättre tyckte man så att säga. Sen så var det ju alla de här liksom rörelserna som fanns då över hela världen, alltså där kolonialismen skulle liksom upphöra då, liksom, FNL och det var Afrika och sen så stannade ju det där av, tycker jag, under senare delen av 70-talet och 80-talet. Liksom. Det blev en väldig repression. Och även då... Det dog ju med Holger Mann. Ja, jag tycker... 72. Ja. Nej, men det är så intressant alltså att om man säger... Filminstitutet hade ju då en ledargestalt, Harry Schein, som var i tv-debatter där han var väldigt irriterad på att Sveriges Television sände Åsa-Nisse-filmer. Mm. Det tyckte man var liksom en kulturförseelse. Sen samma institut, så här 89, då började de göra Åsa-Nisse-filmer. Och den alltså, ja, då var allt möjligt. När jag såg de här liksom franska nya vågenfilmerna eller de europeiska och italienska filmerna som neonen, så då tänkte man så här, nej, men den här, alltså det här, det är inte möjligt för människor att göra såna filmer längre. Alltså det är helt orimligt alltså att göra den typen av bilder och den typen av spel. Men nu är det ju helt accepterat liksom, igen. Mm. Mm. Och det får en konsekvens. Man får ju väldigt mycket av sina erfarenheter genom att titta på bilder. Och framförallt rörliga bilder då, eller film. Mm. Så att hur har man lärt sig hur man ska närma sig det andra könet till exempel? Ja, det har man ju sett på bio liksom. Det är inte föräldrarna som säger hur man ska göra, utan man ser ju så att säga, de här rollerna. Mm. Det finns ju väldigt tydliga exempel på hur man hanterar vapen. Alltså, polisen, ja.
Och blir då mindre träffsäker, varpå de här uppgörelserna blir väldigt mycket blodiga liksom. Men det är ju inte någonting som man, utan det tycker man ser tufft ut. Tänkte fråga Felix, hur upplevde du Stockholm 80-talet här på postmoderna? Var det... Alltså jag skulle säga att jag var lite för ung och grön för 80-talet. Jag var aldrig riktigt... Ja, slutet av 80-talet. Jag debuterade lite för sent för att bli del av den generationen. Det var en specifik generation dit jag räknar. Dan Wolgers, Ernst Billgren, Eva Lövdahl. De är födda de flesta 54. Nästan allihop samma år. Jag är född 62, så att jag kom egentligen sluttampen på det där. Min första utställning såldes som 80-talsutställning. Jag gjorde då slut på första dagen. Den andra utställningen sålde knappt alls. Nej. Och jag började undervisa. Och sen egentligen ett decennium senare så blev jag inskriven ihop med en generation som arbetade internationellt efter lågkonjunkturen, efter 80-talet baksmälla så att säga. Uppstod det en helt internationell kultur. 80-talet var mycket en skandinavisk historia, för då fanns alla de här skandinaviska institutionerna som, alltså, konstnärer kände varandra över Norden. Det var en gemenskap. Men sen i med EU, EasyJet, Ryanair, internet och allt det, så uppstod en, och att det inte fanns pengar, så uppstod det en generation som jag lite blev del av, som delvis var mina studenter och som jag som lite äldre blev också en del av. Så det är ett 20-tal konstnärskap där i Sverige som plötsligt rör sig på en helt internationell arena. Norden är inte längre viktigt utan EU. Ja. Och plötsligt finns det ett intresse. Jag fick ett galleri i New York. Liksom. Det hände aldrig på 80-talet någonsin. Eller globaliseringen såklart. Liksom. Ja, globalisering. Också att kulturen genom det där blev intresserad av provinsen, av marginalen. Alltså plötsligt rörde sig kuratorer över hela världen. Man började visa också saker på dokumenten, men man visade saker från tredje världen. Film inkorporerades, alltså det blev en helt annan dynamik faktiskt under slutet på 90-talet och på 2000-talet. Det var ju lätt och överskådligt under 80-talet. Man visste att det är Köln, New York och Stockholm och några andra städer. Att alla fanns liksom inte... Nej, det kan man ju känna väldigt inom filmlivet. Alltså, det fanns ju en 3-4-5 festivaler när jag började med filmen. Cannes, Berlin. Det är då framförallt då kanske det var den äldsta. Och sen så började man kämpa för Moskva också. Men nu är det ju festivaler hela tiden. Gör en kort film och du får åka världen runt. Alltså. Det var inte möjligt då. Är det bra eller är det dåligt? Eller finns det något? Är det något? Jag tror att det är dåligt på ett sätt. Därför att det blir väldigt mycket som produceras för festivalen. Och det är inte alltid liksom en bra grej. Alltså, typ. Ungefär som biennalekonst, att det finns någon slags biennalekonst och det finns en slags gallerikonst. Det gör det. Men alltså det finns så mycket som kan vara konst idag. Det har ju också sprängt. Alltså, det finns konst som är forskning, som producerar kunskap, som är ett politiskt verktyg, begreppet motstånd eller aktivism. Den enda konstnär är aktivist. Alltså, sådana föreningar. Och på 80-talet fanns det verk. Ja, precis. På ett sätt kan jag tycka att det är positivt. Därför att det råder totalt kaos. Egentligen. Allt är möjligt. Ja. Det gör också att det finns en massa trams. Men jag vet inte om jag föredrar 80-talets konst som var väldigt mycket produktorienterad faktiskt. Och sen präglen förstås av ett nytt intresse av filosofi gentemot konst, teori. Det dök också upp på 80-talet. Men alltså 80-talet var så mycket galleriernas spelplan. Det skedde väldigt mycket på deras villkor. Och nu är det lättare att välja väldigt många olika nivåer du kan arbeta på. Och det är också okej till exempel att vara
vad vet jag, alltså som din verksamhet som lierar undervisning, institutionsdrivande, galleri, göra konst. Alltså det finns flera rollmodeller för konstnärer idag, tycker jag, det fanns då. Då också på något sätt, alltså förr i världen så dominerades liksom både film och konst av ett fåtal, tycker jag. Starka positioner i mycket större utsträckning. Och såklart internet och nätbaserad verksamhet. Ja, det förändrar hela bilden. Ja. Plus nya produktionsmetoder. Ja, jag snappade upp, ni pratade om det i korridoren förut då, om... Ja, det vet du, Kalle, en hel del om produktionsmetoder. Ja, det tycker jag skulle vara intressant att höra det. iPhone, Facebook och... Ja, det har ju ändrats alltså, från det analoga då, då finns ju ett original. Om man säger nu när det filmas så finns det ju inte ett original i den, utan det, samma bilder går ju att så att säga ha i originalversion i väldigt många olika datorer. Men den analoga då, då finns det bara ett original. Och sen så om du ska göra en kopia på det så blir det lite sämre. Och sen så till slut försvinner bilden om man kopierar det. Så de här verken då, eller det där verket som är inne med tre personer, det går ju bara att göra digitalt liksom. Det går inte att göra analog. Det blir inte den kvaliteten. Faktiskt. Och då skulle inte heller den idén komma. Så att det händer ju väldigt mycket. Och därför blir det ju också intressant, tycker jag, om man använder det. Alltså de här beteckningarna, man pratar om konst, vad menar man då när man säger det? Är det liksom artefakten eller är det liksom, eller är det verksamheten som har lett fram till det och den här grejen, prylen eller performanceen, det man har gjort, det dokumentet liksom? Eller var befinner sig själva, man säger så här, konsten i bestämd form? Var är den någonstans? Men det är ju ett maktspel det här också. Där olika, alltså till mina studenter så säger jag ofta att det viktiga är att ni tar hand om er arbetsprocess. Den ska ni försvara med näbbar och klor. Sen rätt vad det är så kommer det någon och sätter det där i en helt annan kontext. Men de intressen som ett museum eller ett galleri, konsttidskrift eller vad som helst företräder, det är ju inte era intressen, så att ni måste stå fast vid det som är er arbetsprocess. Och där kan man ju säga då i den här processen att man kan på något sätt doppa ner något och göra verk av det i vissa ögonblick. Det gäller att ta vara på dem också, de ögonblicken, så att det blir verk och dokumentera i rätt fas. Men det som vi är inne i, det är ju en väldigt lång våge som är just en process, en arbetsprocess. Och sen om ett museum väljer att köpa in i det, okej, liksom, det kan vara fint. Men alltså, de kommer genast att dekontextualisera ditt arbete så att det inte alls har med, alltså, förfrämliga det. I och med att det kommer in i deras diskurs och samling och logik. Och ofta är den ganska fientlig och farlig för det som är våra verksamhet. Tycker jag. Ja. På filmområdet är det väldigt tydligt liksom, när man säger så här, film, ja, är det någon som jobbar med film idag? Alltså? Jag känner nästan ingen. Utan det är ju mest av nostalgiska skäl då, någon har en gammal liksom 8mm kamera och kan beställa film någonstans ifrån. Liksom. Det, man kan nästan inte få det framkallat. Alltså. Men det finns ju ett maktspråk i detta. Alltså, om man tittar på hur så att säga, den här branschen då, som jag tillhör, finansieras den ju via offentliga stöd i väldigt, väldigt hög utsträckning. Och då finns det en undertext där som tvingar folk in i vissa format. Till exempel. Man tvingas in att uttrycka det man håller på med. Det kan inte se ut hur som helst. Det måste vara en berättelse, säger man. Vad är en berättelse? Alltså, är det någon som kan förklara vad en berättelse är? Och finns det någonting som inte är en berättelse? Och då blir det ett maktspråk. Alltså, när man kan exkludera folk. Och sen så inrättar man också då talang.
vi ska ha talangutveckling i den här smeten då. Vilket är ytterligare ett sätt då, tycker jag, att exkludera folk. Alltså, finns det någon människa som saknar talang? Alltså, det undrar jag faktiskt. Och speciellt skolan då har ju blivit så jävla irriterande. Alltså det, här känner man ju, och då kan jag känna så här, jag vill leva en stund till, för det här måste ändras liksom. Jag tycker det är ett helvete, tycker jag faktiskt, att skolan inte lär folk att rita perspektiv, att använda handen. Alltså. Det är ju helt galet, alltså, att om man ser de här högre utbildningarna, folk som ska bli filmade, så att de kan inte rita perspektiv. Det är inte deras fel. Vi hade en statsminister, Göran Persson, som var i någon slags intervjuserie, och där skulle man rita ett självporträtt. Man ritar då en huvudfoting och så. Och sen tycker alla det är lite gulligt, men det är inte gulligt alls, utan det är fan farligt alltså. Tror jag. Man måste ändå kunna veta proportionerna på en människa liksom. Och då blir det så att man naiviserar tillvaron, tycker jag. Och konsten, man naiviserar liksom konflikt. Man tar det inte på allvar alltså. Utan det är de som är lite lustiga liksom. Och det är irriterande, tycker jag. Då kommer vi att sakna vettiga bilder av vår egen existens. Alltså. Ni jobbar ju båda på akademin. Du jobbar ju på Valen. Ja, eller har jag jobbat i. Ja. Och du är ju professor i Konstakademin i Oslo då. Hur ser ni på arbetet där på akademin? Är det mycket teori? Är det mycket verkstad? Gör eleverna konst eller är de... Men jag ser det som det sista ord, den här fri experimentering får plats överhuvudtaget. Alltså om man tittar på hur styrstället dras åt på många utbildningar. Det är vad jag tycker är huvudsaken med konsthögskolan. Att man ska vara plats för fritt experimenterande. Ja, jag ser det. Vad säger du? Ja, har ju då inte liksom den klassen. Vi träffades när du gick på Mejan. Ja, vi träffades innan Marie-Louise Ekman. Ja, du dök upp som gubben ur lådan och var hjälpsam på hängningarna. Ja. Precis i rätt ögonblick, sådär. Nej, ofta med någon grej. Du är en lampa. Och ett stort leende på läpparna. 10 år senare så tog jag kontakt med Kallas filmbolag och sådär. Jag ville göra en film. Ja, men vi har gjort några sådana här grejer så här, och det är väl det viktiga då, tycker jag, som man, det är ju att få studenterna att liksom fatta att de har behov av ett nätverk, att nätverka liksom, att man ska vara, det är ju väldigt fördelaktigt när man är student att kunna ta kontakt. Man har inget att förlora liksom. Så det är ju en sån grej, men sen finns ju det här mätandet liksom. Det har väl vi liksom på Valand då jämfört med Stockholms Dramatiska kämpat mot då på ett mer framgångsrikt sätt än de kanske. Under ett antal år så ska det finnas mätbara mål liksom. Istället för att man sysslar med det man har en stark känsla för. Och där tycker jag då att för mig är det nästan skadligt att lämna en övning innan man är nöjd. Det gör man aldrig inom idrotten. Och varför skulle man lämna någonting när man inte är nöjd liksom? Då kan det bara bli ett sår liksom så här, va? Nu talar jag då om den branschen jag håller på med. Så att, har man så här filmövningar, man måste bli nöjd med det man gör. Man måste knäcka det som man vill. Och som lärare då, man måste se vad den här personen är bra på. Och utveckla det den är bra på. Då kommer det andra med. Liksom. Så att det finns ju ingen som inte kan göra bra film liksom, i mina ögon. Men där är ni lite unika vad jag förstår. Jag har varit lite i kontakt med en norsk filmare som heter Mariken Halle som har gått på det.
Jag menar, det blev det väldigt klart för mig när vi hade föreställningen om, eller föreläsningen innan min och Anna Solmans kurs om postproduktion. Och hon var urflummig. Ja. Och det var vi så förvånade över. Alltså, jag menar, för det första, de vet ju exakt vad de gör. Mm. De utbildar kanonmat, TV, SVT och allt möjligt. Folk som gör sitt jobb. Proffs. Mm. Medan Mariken Halle tillåter sig alltså att inte veta vad hon gör när hon börjar filma. Mm. Och sen ha en helvetisk klippprocess där hon försöker identifiera alla de här frågorna. Mm. Och till sist kommer ut med fantastiska resultat. Alltså det är en helt och hållet konstnärlig process där man sliter med sitt, det man själv vill säga, eller hur? Mm. Ända tills det stämmer, man ger aldrig upp. Mm. Och jag menar, där kan vi komma in då och då och kasta ett getöga och säga att det här är ju hur vi tror vi tittar på se det här. Mm. Och kanske som äldre kollegor ge en bild av hur det här kan ses. Va? Det tycker jag är en plikt. Att man måste, att jag måste kunna säga hur det här kan mottas av en recensent och en kollega. Hur jag uppfattar det uppriktigt. Så det är jätteviktigt att studenterna får feedback så att de inte står på hal is efteråt och får en kritik som är oväntad. Det ska på något sätt vara förberedda på, tycker jag. Det är väldigt viktigt, tycker jag, att man kan känna att man inte är utbytbar. Alltså. Det finns en viss typ av där innan, att man är ett proffs. Man, alla ska kunna göra lite av det. Liksom. Men det är jättetråkigt. Utan man, någonstans så måste man ju känna, så att säga, att man inte är utbytbar.